En ost kostar 85 kronor kilo. Jag ska låta Y vara priset för x kilogram. Och I A då ställer jag upp formel som visar hur värdet på Y beror på X. Så då får jag göra det. Jag har då att Y är lika med... Okej okay då, om jag köper ett kilo ost. Så kostar det 85 kronor. Köper jag två kilo ost så kostar det 85 gånger två. Köper jag 5 kilo ost så kostar det 85 gånger fem då. Så Kilopriset multiplicerat med hur många kilogram ost jag köper. Så formeln som visar då det här sambandet är alltså då 85 X. Så där har jag svaret i